Eurotalk Weekend presenteras i samarbete med Betsson, officiell spelpartner till Eurotalk Weekend. På ett ögonblick så har vi gjort om studion. Vi har skickat iväg Svanen och Fabbe. Så nu sitter jag och Sabri här istället med Jennifer Kutschekasslan. Varmt välkommen. Ja, men tack. Hur står det till? Jo, det är bra. Håller på att förbereda för fullt inför helgen. Skönt med ett litet avbrott att få prata fotboll på lite mer avslappnat sätt än vad det kanske är i studion. Vi får se. Jag tänker att dobbsändningarna är lite mer relaxed än vad det är i dina sändningar, för du kör Premier League-studion imorgon. Exakt, och så får vi byta roller här. Jag är van vid att vara den som ställer frågorna mer. Exakt. För jag tänker, jag har svårt att se att det är särskilt många tittare som inte har koll på Jennifer sen innan, men bara för att förtydliga oss så är ju du numera programledare för Premier League-sändningarna och har kört programledare nu under några år. Två år. Ja. Ja, så att du är inte helt ny på det heller. Men det jag vill börja med och fråga dig innan vi sätter igång med det här är, har du något favoritlag? Ja, det har jag. Vill du dela med dig av det? Jag vill inte dela, eller nej, helst skulle jag vilja dela med mig av det. Men jag försöker faktiskt att inte skylta med det allt för mycket sen jag intog den här nya positionen och arbetsrollen. Gräver man i arkiv och gör någon gammal Twitter-sökning så tror jag att man på 5 sekunder kan lista ut vilket mitt favoritlag är. Men jag tror att det är bättre att försöka hålla sig neutral inför så många som möjligt. Okej. Jag borde ha grävt bättre, känner jag nu i efterhand. Ja, för jag har inte lyckats man hitta... Man kan kolla liksom på min Instagram, så här, vilken arena har varit på mest? Det signalerar någonting. Ja. Men pratar vi England? Kan du säga ja, så mycket? Det gör vi såklart. Okay. Det är ju det allt grundar sig i, att jag har hållit på ett lag väldigt länge. Och vi kommer ju gräva efter det här. Ja. Ska vi dra varsin chansning? Ja, alltså min chansning kommer grundas på den research jag gjort i så fall. För att jag vet att du har sagt att det som gjorde att du föll för fotbollen var när du såg något reportage om David Beckham var i Goal. Mm. Så min spontana gissning blir ju Manchester United. Så att om vi hittar några Old Trafford-bilder får vi se. Vad tänker du? Jag kan inte gå på den linjen då, men då säger jag Arsenal. Ja, spännande. Vi får väl se om ni efter det här samtalet kanske har kommit lite närmare sanningen. Ja, för jag tänker, hon vill ju inte säga Arsenal går inte så bra. Så jag gjorde 1+1 där. Ja, det är intressant. Men när fattade du det beslutet då? Att du inte ville vara öppen med vilket lag du håller? Nej, men egentligen var det faktiskt något som jag fick höra redan när jag började på det som då hette Viasat och som vi nu kallar för Viaplay och Nent. Det är inget man ska skylta med i onödan, och det köper jag verkligen. Det är klart att vi har ganska starka profiler som alla vet vilka de hejar på. Alla vet att Erik Niva är Tottenham-fan och alla vet att Bojan älskar Manchester United. Liksom. Ja, det har inte ungdomar. Nej. Men de sitter å andra sidan i en expertroll och pratar delvis som supporter också, medan jag som programledare ändå ska vara neutral. Sen är sanningen den att sen jag faktiskt började jobba med Premier League-fotbollen så har det egna supporterskapet mattats av lite grann. Och det har att göra med att man är på Old Trafford, man är och kollar på Arsenal och man intervjuar spelare och supportrar därifrån och börjar nästan per automatik känna lite grann för alla lag för att man har kommit närmare dem. Mm. Men när du ändå är inne på det där, alltså är det... Finns det några klubbar du tycker mer om att intervjua och vissa klubbar som du känner så här, de här är lite jobbigare? Ja, gud ja. Och det, alltså så här, det är ganska förutsägbart egentligen att ju större klubb desto svårare är det att komma närmare och desto mindre varmt är bemötandet för att de är så överösta av förfrågningar och de gör så himla många intervjuer och media varje vecka. Manchester United är den absolut värsta klubben att vara i kontakt med, utan tvekan. Jag hör det. Men Pogba, har du sagt tidigare, var i alla fall väldigt trevlig när du hade att göra med honom. Pogba var väldigt trevlig att ha att göra med, men det var faktiskt min första kontakt med Manchester United. Okay. Så även om han var trevlig så var pressfolket där bakom mindre trevliga. Jag blev avbruten på andra frågan. Oj. Och fick höra så här, det där får du inte ställa några frågor om. Och det var en ganska oskyldig fråga. Minns du vad du frågade? Ja, men jag träffade honom hösten 2016 när han precis hade kommit tillbaka till Manchester United från Juventus. Och frågade något så oskyldigt som, hur kommer det sig att du bestämde dig för att lämna Manchester United för några år sedan när han då gick till Juventus från klubben? Och då sa de så här, stop, no questions about the past.
Paul only wants to think about the future. Så svårt kan det vara. Okay. Och då bryter de in. Och då var jag ganska färsk som reporter för just Premier League. Och man får ju lite puls där och bara så här, shit, jag har gjort bort mig, nu är de sura. Så det, ja, det var en wake up. Om man vänder lite på det där så kan det ju vara för att de tänker så här, Pogba kan ändå vara ganska frispråkig. Så han kan säkert svara någonting där utan att vissa andra spelare kanske är mer mediatränade. Mm. Pogba, han, det är som du säger, han bjuder ju på sig själv. Så han, ja, de är ju där som barnvakter ganska mycket. Men det gör ju också själva intervjusituationerna lite tråkigare tyvärr. Och därför är det roligare då, för att svara på din fråga, att vara på besök hos mindre klubbar och spelare som kanske inte gör så många intervjuer varje säsong, för de pratar mer personligt och öppenhjärtigt. Mm. Nej, men precis, för jag tänker ju att många, inklusive jag, vi sitter ju och tittar på er, så sitter vi och tittar när du intervjuar, men liksom så här, man undrar ju så här, vad händer behind the scenes när ni kommer dit? Är så här, får man stå i kö? Är det jättejobbigt? Vi ser ju bara, vi ser de där 2-4 minuter långa intervjuerna och bara, oh, vad häftigt att hon får stå där. Men det kanske liksom är jättejobbigt, jättekul. Alltså, är det så här, finns det några så här... Det är både och. Det är ju som du säger, det är jättehäftigt, det är jättekul. Det känns otroligt liksom ärofyllt faktiskt att få möjligheten att träffa de här personerna som väldigt många vill träffa och ställa frågor till. Men det är under väldigt strikta förhållanden. Vi har liksom en 10-minuters begränsning och går man över den tiden så är det en knack på axeln och liksom nu bryter vi. Och det står kanske 10 andra människor totalt i rummet och lyssnar. Dels andra journalister som har samma 10 minuters slott. Och dels står de här pressmänniskorna som egentligen när som helst kan gå in men och avbryta. Men har man en så här gemensam respekt alltså för varandra, de som ska intervjua, eller är vissa så här, men skynda dig för nu är de inte... Nej, utan alla är ganska liksom respekterar varandras tid och så försöker man väl också att inte göra spelaren eller tränaren sur om man vet att det kommer en till person efter mig. Men och så. Om det är så att det är flera journalister som nästan står på kö att få intervjua spelare, känner man ännu mer press då att nu vill jag ställa lite frågor som Paul Pogba kommer tycka är lite kul eller som han inte får här på rad? Ja, men lite. Ibland brukar jag inleda med att här, tyvärr, jag vet att du redan har svarat på de här frågorna några gånger, men det här är nya tittare, det här är bara för Sverige, så att man försöker förklara för dem, för jag förstår, för dem är det inte heller jättekul att sitta där i en timme och svara på samma frågor 5 gånger om. Det var någon gång jag gjorde en intervju, Özil var det, som jag hörde säga sen, så här, men, kan de inte bara använda en och samma kamera och samma intervju, och jag förstår dem, men vi vill ju att ni ska känna den här exklusiva känslan att det är oss han pratar med. Det är den svenska publiken han pratar med. Så ja, det utmanar ju också en att försöka skruva till ens frågor och göra intervjun roligare. Och Özil ville bara prata tyska. Özil ville bara prata tyska. Han hade jättemycket komplex för sin engelska. Okay. Vilket han inte behövde ha. Jag tror att han har helt okej engelska. Men det är också sånt man får. Vad landade det i? Ni pratade... Jag ställde frågorna på engelska och så svarade han på tyska. Och jag har läst tyska i skolan så jag förstod det mesta. Och sen fanns det en tolk där också om man behövde använda sig av det. Men när vi ändå är inne på intervjusituationerna, hur funkar det? Vilka spelare får ni intervjua? Är det de som ger er att det här är den ni får prata med idag? Eller? Det är en blandning. Alltså, i Premier League så är det så att alla spelare i alla trupper ska minst en gång per säsong vara tillgängliga för media. Okay. Men det betyder inte att vi per automatik får en intervju med dem. För de ska vara tillgängliga för alla som äger rättigheten till att visa Premier League i hela världen. Och så får man ställa sig på kö på en lista då. Som de erbjuder Cristiano Ronaldo så kommer det nog vara 50 olika tv-bolag som skickar in en förfrågan. Och sen går de väl på lite grann utifrån tur och publik. Portugisisk tv kanske har en fördel där. Vi har en fördel när det är Victor Lindelöf. Lite så funkar det. Och sen kan man ju alltid höra av sig på egen hand om man vill träffa någon. Som sagt, med svenska spelare så har vi mycket större frihet att höra av oss lite när som under säsongen. Så det är en blandning. Har du försökt att höra av dig till storstjärnor lite på egen hand bara för att liksom karriärsmässigt också visa att... Nej, faktiskt inte. Jag har insett att det är ganska hopplöst. Man kommer inte riktigt. Vi har försökt men har fått ganska mycket nej. När Zlatan var i Manchester United till exempel så försökte man ju ganska mycket och ofta. Men det var svårt. Däremot liksom lite så här före detta spelare som vi har velat prata med som inte är aktiva längre har man kunnat höra av sig till via deras agenter eller
är managers och sådär och mycket lättare fått kontakt med. Men så länge de är en jättestor klubb så är de så hårt bevakade av sina pressmänniskor liksom. Mm. Vad jag förstod det så var Sterling lite jobbig att ha att göra med. Ja, Raheem Sterling, jag intervjuade honom i inledningen av den här säsongen när Jack Grealish precis hade blivit klar och det var lite så spekulationer kring hans position och status i laget och då frågade jag just det, så här, vad, hur känns det? Hur känner du kring din position i laget? Och det tog han jätteilla vid sig av och blev rent utav sur och sa så här, kolla min statistik, den säger allt, kom inte hit med din negativa energi och med negativa frågor, det är ingenting jag vill ha runt mig just nu. Och jag var inte alls beredd på det, för jag menade det faktiskt inte som, jag vet ibland när jag försöker provocera fram ett svar eller hugga lite, men här var det faktiskt inte tanken. Och det var en relevant fråga med Jack Grealish som precis har kommit dit och det finns ett gäng, det finns konkurrens. Sen dess har ju han speltid. Du har ju fått vatten på din kvarn. Lite så, men jag tog inte illa vid mig. Jag hajade till lite men jag skrattade bort det. Vi gick vidare och liksom genomförde resten av intervjun. Och sen i efterhand så hörde Manchester Citys presschef av sig då och sa så här, vi skulle uppskatta om ni klipper bort den biten av intervjun. Vi tycker inte att den representerar nej. Sterlings personlighet, han var på dåligt humör av någon anledning. Mm. Och då försöker man liksom själv vara med och värdera så här. Ja, är det här av allmän intresse? Ska vi vara snälla och ge med oss? Och om vi inte gör det, hur kommer det påverka våra möjligheter att få intervjua någon i Manchester City nästa gång och så där? Mm. Men det där är en ganska vanligt förekommande situation skulle jag säga. Inte att de blir tokarga, men att en press chef hör av sig i efterhand och säger så här, kan ni klippa bort det svaret, den frågan, den biten. Och då får man väga lite mot vad är det värt? Är det, ja, för att det är klart att jag som journalist helst inte vill att något ska behöva klippas bort och att man ska bli censurerad på sätt och vis. Samtidigt som jag får förstå att så här, vi får ju också den här möjligheten att göra de här intervjuerna för att vi är rättighetsinnehavare. Och de som då liksom skulle gå miste om framtida intervjuer är våra tittare på sätt och vis. Mm. Så min prestige ska kanske inte gå före det. Men samtidigt så, till exempel den där frågan eller andra frågor, det är så här, du ställer ju den för oss som tittar. För alltså, om du inte hade ställt den frågan till exempel, då hade vi tänkt så här, men varför ställer hon inte den frågan? Mm. Det är den vi vill ha svar på. Så på något sätt så tror jag att tittare uppskattar vissa frågor för att men det är du som står där i hetluften och det är du som får ta skiten till exempel. Vi har varit inne på det här med till exempel Klopp kan vara hård mot journalister ibland. Och då blir det så här, ja men typ tittarna vill ju se den frågan. Klopp vill inte höra den men det borde kanske finnas en bättre balans än att alltså Sterling borde kanske vara en större människa än Sterling mot dig. Och han borde tänka så här, den här frågan kan komma. Brukar jag också säga, vem är det jag har ställt frågan till? Är det en ung 19-årig talang som kanske inte har gjort så mycket media? Ja, men då kan jag ha lite mer sympati med att den är ovan. Men om det är en liksom vuxen man ändå som vet att han blir inspelad och vet att vi har möjlighet att skicka ut det här klippet och att det kanske blir lite viralt för att han hade en ton som var ganska hård, så får väl han ta på sig det ansvaret. Nu tror inte jag att i det här fallet var det inte han som sa så här, jag vill inte klippa bort den frågan, utan då tror jag att han gick vidare med sin dag och glömde bort det, medan pressmänniskorna var så här, vi orkar inte med de här rubrikerna riktigt, så vi sköter det åt dem. Nej, det är märkligt med vissa spelare som är så lättstötta. Ja. Och så mycket att vinna på att bara vara trevliga. Men det är väl just det som du är inne på. Man, om det är så pass många intervjuer på rad, man kan förstå att de blir lite trötta. Men de är en relevant fråga att ställa. Ja, här kändes det som att han var på dåligt humör sen innan. Och jag har intervjuat Raheem Sterling fler gånger. Okay. Och har ändå upplevt honom som ganska liksom snäll och bjussig. Så ibland brukar jag också känna sig, ja, alla människor ska ju få ha en dålig dag. Dock borde de då i så fall kunna säga så här, vet du vad, jag skippar hellre den här intervjun om det går att komma runt det. Mm. Ja, jag förstår. Men du, Jennifer, du har ju jobbat som redaktör på Nent och reporter och intervjuat och producent också och nu är du programledare. Vad tycker du är roligast att göra av alla de olika jobb som du har haft? Det roligaste är faktiskt lyxen att få ha kombinerat allt under lång tid. Att inte bara sitta och göra en och samma grej vecka ut och vecka in.
För att allt är roligt på olika sätt. Men visst, om jag verkligen, verkligen måste välja så är det ju få saker som slår att vara på plats på en arena, se en match och sen i efterhand få gå ner och intervjua spelare och tränare om det. Men det är mest för att man får fotbollsdelen av det. Alltså faktiskt får sitta på läktaren, höra sångerna och allt vad det där. Sen tycker jag faktiskt att det är väldigt kul också just det här att sitta ner och få göra en längre intervju med någon och få bygga upp en känsla och få klippa och redigera och använda ett bildspråk och allt vad det är. Programlederiet är ju superkul förstås. Också det att bara en hel lördag få sitta i studion och titta på fotboll med liksom människor jag brukade sitta hemma och se på tv när jag var liten. Ibland får jag liksom nypa mig i armen. Imorgon ska jag sitta med Lasse Lagerbäck och Fredrik Ljungberg. Alltså, det är ju en bizarr känsla. Men där är jag känner mig fortfarande ny. Jag känner mig minst erfaren på den punkten. Mm. Och jag vet inte hur ni är, men om man inte är så här, det man inte är bäst på i livet tycker man kanske inte alltid är roligast. Nej. Det är väl som matte i skolan. Är man inte jättebra på det så tycker man inte att det är så kul. Så jag håller på att växa in i den biten, känner jag. Men har du funderat någonting på att kommentera själv? Kommentering? Nej, alltså av alla roller jag ändå har varit och doppat tårna i och som mina kollegor är, så ska du göra det också? Kan vi få ha våra jobb kvar? Så är kommenterandet det jag vet att jag aldrig kommer kunna göra. Jag har aldrig spelat fotboll själv. Så jag har inte riktigt det taktiska kunnandet är inte riktigt min starkaste sida. Nej. Jag har inte den spelförståelsen och jag tror inte heller jag har rösten och tonen för det. Så det kommer jag aldrig... Du, Lasse kommer ju imorgon. Du kan ju ta ett par... Man lär sig mycket. Med på tips man lär sig mycket om defensivt. defensivt fotboll med Lasse i alla fall. Nej, så är det. Gegenpressen. Nej. Lärd. Men du sa tidigare att du kommer längre ifrån supportskapet till den klubb som du då håller på för att du jobbar med och så där. Kan du känna att du får en distans till sporten för att du jobbar med det? Nej, faktiskt inte. För att det upptar så mycket av ens tid. Alltså, det är ju 10 Premier League-matcher per vecka som jag i mångt och mycket ser. Det går inte att säga att jag ser alla 10 matcher, 90 minuter. För ja, ni vet själva, på lördagar vid 16 så kan det vara 6 matcher samtidigt. Men jag har dem framför mig. Jag har en 6-split-skärm. Jag är så bortskämd att jag faktiskt kan se alla matcher på det sättet. Och sen på det är det Champions League, det är Europa League, det är Allsvenskan och det är, ja, ni fattar. Så nej, jag skulle nog säga att jag aldrig har varit så liksom insatt i fotbollen såklart som sen jag började jobba med det. Då? Alltså, känner du att du kommer hem efter en lång arbetsdag och bara matas med sport och så är det en kvällsmatch? Så är det skönt att kunna titta och inte behöva jobba med det. Men visst, nej, det är klart att man inte riktigt kan få den extremt euforiska känslan. Och det är samma sak som om vi sitter i studion och det är en helt otrolig match som blir 5-4 och någon gör det femte målet i 90:e minuten. Vi skriker och gapar och det är otroligt, men direkt så börjar ju jobbhjärnan också bara, åh nej, nu måste vi kasta om och hur ska vi beskriva det här? Jag som hade förberett mig på att ställa helt andra frågor. Så nej, det går inte bara att vara i stunden. Jag hade turen att vara på Anfield för några veckor sedan när Liverpool mötte Manchester City. Det var en helt otrolig match. Har jag fått beskrivet för mig i efterhand? Det är klart jag fattade det i stunden, men det var samma sak där. Då satt jag under andra halvlek och skulle förbereda frågor och vet inte vilka jag får intervjua. Kommer jag få intervjua Klopp eller Pep eller Henderson? Ja, ni fattar. Och då måste man liksom förbereda sig för alla möjliga scenarion. Och här svängde du. Först ledde Liverpool, sen blev det 1-1 och sen ledde de igen. Så jag skrev ju om mina frågor 5 gånger medan matchen pågår. Ni fattar, man kan inte helt och hållet vara i stunden för att man jobbar. Nej, det blir svårt. Jag minns att Simon Bank skrev någon text, eller han sa någon gång att han skrev en krönika och så stod det 2-1 i 90 minuter och den var klar. Och sen så på övertid så vände det ena laget och så blev det 2-3. Och då måste man skriva om hela texten. Instinktivt skriker man ju såhär nej. Oavsett vem som än gör mål i 44 minuten när vi precis ska gå in och köra en halvtidsstudio så skriker man nej. Men sen blir man glad. Alltså sen tycker man ju att det är kul. Men det är ändå alltid känslan. Så här. Det här är kul för alla som inte vet hur det går till bakom kulisserna. Ja, men det är jättespännande. Jag menar, alltså, jag har ju bara jobbat här. Det är ju fasta kameror. Men man förstår ju att det är kameror som snurrar där. Det är grejer i öronen som säger att snart blir det paus, snart blir det reklam.
Hur stressigt är det liksom, att du har Åslund och Bojan där och så du vet, de börjar ju med sitt gnäbb och det kanske kommer något brandtal och så hör du att det liksom... Det kanske kommer något brandtal. Ja, men du, det brukar ju komma brandtal. Ja, hur stressigt absolut. Är det liksom? Nej, men det stressiga är väl att vi oftast har en ganska fast tid att förhålla oss till. Är en paus så vet vi att den är 15 minuter lång. Vi kan liksom inte justera det och folk vill se när andra halvlek drar igång såklart. Och de, alltså jag har ju turen att jobba med experter, med Bojan och Martin och Erik och alla vad de är, som vill så mycket. De har så mycket att säga och så mycket att prata om och så många kloka analyser och tankar. Så att försöka få med allt det så att alla ska vara nöjda och alla ska känna att de fick säga det de ville. Det är ganska stressigt. Absolut. Tänker vi det? Men det är också en kul del. Alltså jag gillar just det här att få fatta beslut på uppstuds. Men det blir lite adrenalin ja, i det men hela. Exakt. Det är, jag tänker mig att det är lite som att vara tränare på ett sätt. Och behöva ändra taktiskt om någonting händer. Men säg att du får i örat att vi ska till reklam om 30 eller ja. Säg 20. Och så har Martin precis avslutat sitt resonemang. Ja. Så då är bollen tillbaka hos dig. Och så ska du på något sätt... fylla ut de här 20 sekunderna innan reklam. Mm. Har du något knep då eller hur gör du? För du kan, man vill inte ställa en ny fråga till Martin då kanske, för då kommer nej, det ta det går minut. Inte. Nej. Då måste du liksom fylla ut den kanske med egen liten monolog. Då börjar man prata så här istället. Det är lite så, man får liksom dra ut på ord, man får fylla ut med irrelevant fakta. Man kanske drar ett kort litet skämt som jag vet att Bojan bara kan svara ja eller nej på. Liksom, visst ser vi fram emot andra halvlek, ja, kan han säga och skratta. Och då säger faktiskt någon i hans öra också att ett kort svar. Och då vet de. Men man hittar sådana små tricks. Jag jobbade på radio i ganska många år. Och där är det nästan ännu hårdare på sekunden att tajma vissa saker. För då ska sportnyheterna in och sen ska vädret in. Och, ja, ni fattar. Mm. Så man lärde sig hur man ska... ändra sin ton och dra ut på orden är tråkigt, men så om vi hör dig prata om liksom vilken arena som matchen då spelas ni. På, då vet vi att nu är det bara att fylla ut. Hur ska hon bara döda tid? Exakt så. Okay. Men din radiokarriär, för du jobbade på Sveriges Radio när du ändå inne på det. Det verkar ha hjälpt dig då i ditt yrkesområde? Verkligen, såklart. I att man liksom bara lär sig att prata på uppstuds. Det låter som en enkel grej och ni vet ju själva, ni har ju fått världens liksom övning i det, i att sitta här. Men just radio är ganska mycket, om man som jag då jobbade på ett morgonprogram där inte alls allt var manusstyrt, så ska man liksom försöka vara fiffig och snabb och kunna hoppa mellan massa olika ämnen på en och samma gång. Det som var skönt där var att man inte var i bild. Nej. Överhuvudtaget. Det kan man se ut hur som helst. Man kan komma dit i pyjamas. Och så kan man faktiskt läsa mycket mer innan till om man skulle vilja det. Mm. Mm. Men tillbaka till programledaryrket då. Mm. Har du några knep för att kunna... För jag tänker att det måste vara svårt ibland att lyssna på de som faktiskt pratar. För att du tänker på vad kommer näst i körschemat. Vad säger de till mig? Det är många som säger, den här kameran ska titta. Just. Det finns mycket att hålla koll på. Hur tänker du kring det, att verkligen se till att vara inne i samtalet? Ja, men man får bara acceptera att man aldrig faktiskt kommer kunna vara det till 100%. Till 80% kan man vara det, så är jag ganska nöjd. Sen är det väl så att vi liksom på förhand ändå har gått igenom att idag ska vi försöka prata om Pogba, Salah och Ronaldo. Och då har vi suttit vid lunchbordet och liksom diskuterat lite, ja, men Bojan, vad är det du vill med Pogba ungefär? Så att jag sen när vi sitter där inne vet ungefär vad han är inne på och kan ha liksom följdfrågor redo och sådär. Men sen lär man sig faktiskt också att bara stänga av allt runt omkring. Jag behöver inte tänka på att kameran flyger runt mig så många gånger. Alltså så här, man får lära sig att det här behöver jag fokusera på och det där får alla andra sköta. Så det var inget bra svar. Jag hade inget bra trick. Mer än att man lär sig att stänga ut det. Och sen, alltså, det sitter ju folk som folk sitter hemma och tittar på och inte tänker på i ett kontrollrum och pratar i ens öra och ser ut att grafiken går ut och bilderna går ut. Och där är vi ett jättetajt team där de också har lärt sig så här, när kan vi prata i Jennifers öra utan att hon blir störd.
Och sådär. Men alltså, när du sitter där, alltså, tror du har hjälpt dig väldigt mycket att du har varit väldigt mycket bakom kameran innan? Verkligen. Du har varit den som sitter och pratar i örat. Ja, exakt. Och jag har lärt upp vår producent som nu sitter i örat och pratar med mig. Så vi känner varandra ganska bra och förstår hur den andra tänker utan att vi knappt behöver kommunicera, vilket underlättar ganska mycket. Och som du säger, det hjälper att jag själv har haft den rollen, för då vet jag oftast hur de tänker. Eftersom de på något sätt och vis vet hur jag vill ha det också. Så nej, det är en jättefördel, verkligen. Jag tror inte att jag hade kunnat komma in och bara göra det här jobbet om jag inte hade kört ut studion och planerat den på egen hand i några år innan dess. Är det en häftig värld runt omkring en tv-sändning och bakom? Jag har också varit där på nänt och sett det. Och det man ser ju bara när man sitter hemma och kollar i soffan att där sitter de och pratar om fotboll och tänker att det är väl inga konstigheter. Men det händer ganska mycket. Ja, men exakt. Alltså, det har jag också. Alltså, jag är relativt ny här och här är det inga snäckor i öronen som säger vad du ska säga och sådär. Men man ser ju ibland kritik folk har på sociala medier till exempel mot oss. Men det som är kul med Dobb är att ibland kan någon på Twitter bara få komma hit. Ja. Och de flesta sitter ju ganska tyst i stolen och inte säger något. Och sen säger de så här, uff, det här var ju svårare än vad jag trodde. Alltså första gången jag var med, då satt jag så här. Det finns väl, alltså, lägger man musik så tror man att jag dansade i en och en halv timme. Någon så här syriansk dans eller någonting. Och då kan man bara tänka sig när kameror flyger och det är snäckor i öronen. Det är så här, till alla där ute som tror att det är lätt. Det är inte så lätt att sitta i en sån där stol. Och det här är både lätt och svårt. Alltså att sitta här utan någon klocka att behöva tänka på. Och någon som ropar i ens öra. För då måste man nästan avgöra själv. Är det jag säger tillräckligt intressant nu för att jag ska prata så här länge, medan vi får ju lite hjälp av att så här, gå vidare nu. Ja. Kan jag få höra att gå vidare till nästa ämne, för att de känner att så här, nu är ni klara med det här. Okay. Men sen är det en jättestor fördel som du var inne på också för mig, att eftersom jag hade jobbat med de här programmen så länge så kände ju jag alla. Jag känner ju Bojan, jag känner Martin. Ni fattar, jag känner alla experter som sitter i vår studio. Så för mig är det ganska mycket som att faktiskt gå in och prata bara med kompisar. Det är lunchrummet där. Ja, men lite grann. Och sen är det vissa saker såklart som ska vara lite mer proffsiga och tillrättalagda. Och vi ska pricka vissa saker. Men i slutändan, alltså så här, det kanske hade varit skillnad om det var en publik framför oss. Eller om vi stod på en arena och det var massa ljud. Men vi är i mångt och mycket bara tre personer som sitter i ett rum och pratar om fotboll. Mm. Sen vet jag att det är jättemånga som sitter hemma och tittar. Men jag försöker att inte tänka på det överhuvudtaget. Hur, nu har du gjort ett tag, men hur nervös blir du inför en sändning? Faktiskt inte alls. Nej. Och det säger jag inte för att vara kaxig, eller, utan det är bara för att jag tror att jag... Det känns ju väldigt lugnt. Ja, alltså jag vet inte. Jag har haft turen att födas då med ganska lugna nerver. Det är klart inför första sändningen, då var jag som du. Då var det skakigt. Framförallt händerna skakade ganska mycket. Mm. Och rösten darrar lite grann. Nu ska vi inte jämföra vad du satt och vad jag satt. Det var två helt olika saker. Nej, men det är samma sak. Det är en ganska onaturlig grej, får man komma ihåg, att sätta sig framför en kamera och prata inrakt in till den. Jag blev bara stressad till och med av lamporna som bara lyser. Du vet, jag kollade igen och så vart jag blind i 5 sekunder och bara, hur såg det där ut? Jag tänkte väldigt mycket. Alltså, jag kan inte ens föreställa mig hur det var att kliva in en morgon typ på en Champions League-final och bara köra. Det är all cred. Alltså, det är sån respekt. Alltså. Ja, men tack. Min största rädsla, alltså det jag var mest nervös för i början, och det tog ganska lång tid att liksom släppa det, det var, jag var rädd att jag plötsligt skulle bli blank i huvudet och att jag inte skulle veta vad jag skulle säga. Att så här, när Jonas har pratat klart, jag vet att han kommer vara klar med sin mening om 10 sekunder. Att det skulle vara helt tomt. Ja. Och det är en ganska så här knäpp noja att ha, för man behöver inte alltid ha något jättesmart att säga. Då kan jag bara säga, Bojan, vad tycker du? Alltså så här, man lär sig de trixen också. Mm. Om man inte har en supersmart fråga på uppstuds, då finns det alltid någon där bredvid som kan hjälpa till. Så jag har också lärt mig, och de har lärt sig, att så här, om jag kan ge Bojan en blick och då vet han att jag vill att han ska fylla i utan att jag behöver. Så vi hjälper varandra väldigt, väldigt mycket. Och sen har man gjort något tillräckligt många gånger så märker man ju att det inte är så läskigt till slut. Jag tror att du har väl du också lärt dig. Hade det här varit för 6 månader sedan, då hade jag nog inte ens pratat med dig. Jag bara suttit här tyst. Du är ganska varm i kläderna, ja, måste jag säga. Ja, lite ändå. Det är väl skönt. Och det känner jag att jag också är nu.
Men inför Champions League-finalen i våras då, då blev du inkastad och visste inte att du skulle programleda. Det var inte tanken. Nej. Och sen fick du reda på det något dygn innan bara. Ja. Hur var det då? Var du helt cool lugn även där? Och... Nej, det kan man väl inte säga. Eller det var svårt att vara det, för det var ganska mycket annat runt omkring som pockade på uppmärksamheten. Och det var väldigt mycket liksom en telefon som vibrerade ganska mycket med frågor om så här, vad händer och varför ska du göra det här och varför är du i tidningen? Ungefär så. Men alltså... Att sen gå in och förbereda en sändning. Visst, det var lite kort varsel, men rent krasst så är det så att för sändningen lördag imorgon, eller idag för de som tittar nu då, så kommer jag att förbereda den så här 24 timmar innan också. Så man sitter oftast med ganska kort varsel och gör förberedelserna. Det svåraste var väl bara att stänga ut allt annat runt omkring, men att förbereda sändningen i sig... Det var samma. Ja, och det var så jag försökte ta mig an hela den dagen. Att så här bara påminna mig själv om att herregud, det är bara en fotbollssändning. Och nu har du faktiskt gjort några sådana redan. Och du gjorde det väldigt bra. Du fick ganska mycket kärlek också efter sändningen. Ja, det får man verkligen säga. Det var väldigt generöst. Folk var jättesnälla. Överdrivet snälla kan jag säga. Rättmätigt snälla. Men nej, det gick bra. Det var kul. Och sen tappade vi Champions League. Så det var så sorgligt. Men det var kul att få ha jobbat med det en gång i alla fall. Hur är det att se Champions League i en annan kanal nu? Det är konstigt. Jag var producent för just Champions League i 3 år också. Så först producerade jag våra Premier League-sändningar och sen gick jag över till att jobba med Champions League. Så det är en turnering jag har jobbat med nära och liksom känner väldigt starkt för. Men framförallt är det en turnering som har gått i våra kanaler alltså sen jag var bebis. Liksom. Mm. Och jag tror alla kände en väldigt liksom, starkt att det här hör hemma. Men det är också faktiskt kul att bara kunna sitta hemma och titta på de här otroligt häftiga matcherna som det har varit. Alltså, som fotbollsfan är det ju en lyx att inte behöva ha stresspåslag över att förbereda sändningar inför det, utan faktiskt bara få sitta hemma och titta för första gången på väldigt många år. Men jag måste ändå säga att jag tycker ni gör Europa League-studierna riktigt fint. Ja, då. Nu får vi omfamna dem istället. Men det känns, alltså, det, för mig känns det lite som att jag tittar på Champions League, fast sen när väl en match kommer igång så... Ni har ju lite otur. Det är inte United som spelar där och sådär. Men de kommer väl till vår nu när alla... Vi får hoppas det. Milan trillar ner. Det är det vi håller tummarna för. Så får vi se om Malmö kan lyckas sluta trea. Nej, men det är klart att det har varit en utmaning för oss. Det är en stor kontrast mot vad Champions League var. Men vi har hittat mycket kul i turneringarna också. Och för egen del har jag liksom fått och haft i uppgift nu under hösten att åka runt och träffa svenskarna i turneringen och i Conference League. Och då får man faktiskt möjlighet att åka till just de här mindre klubbarna som vi pratade om, där man blir insläppt. Alltså de blir glada över att man vill komma. Och så är det aldrig i Premier League. Det är ju inte så att de rullar ut en matta för en i Premier League. Men här är det nästan lite så. Kom när ni vill. Ja, det fixar vi. Och spelarna är som sagt mycket mer öppenhjärtiga och glada över att... Alltså jag träffar många svenskar nu som bara är glada över att deras lagsmatcher går på svensk tv plötsligt. Jag var i Warszawa och träffade Mattias Johansson och han var så, min familj får se mig på TV6 i Warszawa. Alltså, lägger jag Warszawa på TV6? Det kommer hända en gång i livet i princip. Så det är kul att vi har kunnat göra någonting av det. Men om du tar ett favoritlag, om du säger, vilket är favoritlandet att åka ut till? Spännande. Alltså England är ju där jag har varit överlägset. Men de är ganska hårda, så vi säger förutom England då. Ja, bra fråga. Vilka är så här, rullar över mattan? Vi kommer ju komma lite till det sen också. Frågor. Det är ingen fara, men då får vi lite mer. Jag tyckte bara att det var kul. Ja, absolut. Nej, men låt mig tänka. Danmark är ju ett tråkigt svar, men där har jag också varit ganska mycket för att vi har rätt många svenskar där. Och sen det handlar det mycket om så här språk, att kunna kommunicera med. För det var inte jättelätt i Polen, kanske alltid med pressmänniskorna där och sådär. Engelskan är inte superbra alltid. Men överlag tycker jag faktiskt att det är väldigt kul att just hälsa på svenskar i så här obskyra städer som man nästan glömmer bort att de spelar. De är där. Ja. Men hur många olika språk pratar du? Nej, jag pratar inte så många olika språk. Jag pratar ju svenska, engelska, syrianska i mitt modersmål. Och sen förstår jag lite tyska, men jag skulle inte kunna genomföra... Alltså, om jag förberedde en intervju skulle jag kunna genomföra den, men jag skulle inte kunna ställa supersmarta följdfrågor. Nej, okej. Okay.
Jag tänker att vi riktar lite mer fokus på dig som person. Mm. Hur startade hela ditt fotbollsintresse egentligen? Jo, men det var den där sporttidningen du hade läst om med reportaget om David Beckham. Nej, men inte riktigt. Alltså, fotboll har alltid stått på tvn hemma hos mig. Min pappa var inget superstort fotbollsfan, men så fort det var ett mästerskap så tittade vi. Han hejade på Tyskland av någon anledning, så jag har ganska mycket släkt i Tyskland i och för sig. Men det är liksom mina tidigaste fotbollsminnen. Jag tror att det är EM 96 när jag var 7 då, som vi satt och kollade väldigt mycket i Tyskland. Och sen min storebrorsa var ett jättestort fan av Serie A när han var yngre. Så det har alltid varit mycket fotboll runt omkring. Många klasskompisar som var fotbollsintresserade och sådär. Och på den vägen är det. Jag tror att jag själv fastnade för just det engelska landslaget när Michael Owen kom fram. Han var ju så här 18 år. Michael Owen kanske Liverpool då. Men och det tror jag var så här, någon som var så pass ung var fascinerande, för att man själv var, det var typ den närmsta spelaren i ens egen ålder, och då blev det plötsligt mer intressant på något sätt. Det var inget tydligt svar, men jag minns inte 100% exakt mer än att det fanns där. Men var det självklart att det skulle bli sport när du sökte journalistutbildningen? Nej, absolut inte. Det var inte planen ens, utan jag har alltid varit så... Alltså att jag ville bli journalist hade jag drömt om jättelänge. Men jag såg sporten som ett, eller fotbollen specifikt, som ett så fritidsintresse som jag ägnade mig åt att titta på väldigt mycket på helger och sådär. Och sen ville jag mer skriva om kultur, film, böcker, musik, men även så samhällsfrågor. Så det dröjde ganska många år innan jag började jobba med sport. Så jag jobbade med vanlig journalistik i typ 8 år innan jag kom till Nent. På Sveriges Radio? På Sveriges Radio, lite kort på SVT, och sen skrev jag i några år också för lokaltidningen i Södertälje. Okay. Både. Men och du var inne på, du nämnde din bror, Johan, som jag tänkte att vi skulle prata för. Ni båda är sportjournalister och ni båda syns en hel del sådär. Hur har det varit att båda två jobbar i samma bransch? Har ni kunnat ta hjälp av varandra, eller har det varit en rivalitet snarare? Nej, men faktiskt inte. Det är skönt att det inte har behövt vara det, utan jag tror att vi båda uppskattar att känna någon och vara liksom släkt med någon, familj med någon som jobbar i den här branschen. För den är speciell, den är tuff. Det är mycket liksom armbåga sig fram, det är mycket som är konstigt. Och det är framförallt mycket just så här i kontakten med klubbarna och spelarna, som om man själv inte har varit där så är det svårt att veta exakt hur det funkar. Och att han då redan har gjort den här resan har ju varit en superstor hjälp för mig, för att jag liksom kunnat höra av mig till honom alltid och varit så här, hur kommer det vara? Men alla frågor du hade ju såklart jag också. Så här, folk tror att man, bara för att man har jobbet, så vet man exakt hur det blir när man åker till arenan och ska på en match och jobba på den för första gången. Mm. Man låtsas ganska mycket. Väldigt mycket i det här jobbet handlar om att låtsas att man vet vad man håller på med. Ja. Men jag behövde ju inte alltid göra det. Jag kunde verkligen fråga honom, så här, men hur funkar det sen när jag ska ner i flashen och göra en intervju? Det där man inte gör alla spelare. Exakt. Så för mig har ju det varit en jättebonus att han redan har gjort allt det här. Sen var det ju speciellt, vi jobbade ihop exakt på Viaplay några år, och då var ju jag faktiskt hans producent. Och det var kul för mig, för jag är ju lilla syster, så nu fick jag för en gång skulle liksom bossa lite. Du skickade iväg Johan dit han. Ja, exakt. Och det kan man ju tycka är lyxigt att säga, hans syrra gör så att han får åka iväg och jobba med det här. Men jag ställde ju väldigt mycket högre krav på honom än vad jag kunde göra typ på våra andra reporter, för att ja, ni kan tänka er, det är mycket enklare att skälla på ett syskon, eller vara mycket mer ärlig i alla fall. Ja, och kanske, och att man kanske har lite i bakhuvudet att kommer någon form av kritik, då riktas den ju kanske, de är lite syskon, han fick göra den här bara för att, du vet, och då är det klart att man ställer högre krav kanske på sin... Alltså, det är inte alltid lätt att jobba med familj. Nej, det är det verkligen inte. Sen var det ju skönt. Alltså, det var inte jag som värvade honom, utan han var ju väldigt etablerad när han kom till oss. Och jag hade redan jobbat där, så det var inte heller så att det gick att ha snacket om att så här, hon fick det här jobbet för att hennes bror jobbade där. Utan det föll sig ganska naturligt på något vis. Och då var vi så pass trygga i oss själva. Hade det här varit i början av våra karriärer hade det kanske varit annorlunda, men... Men jag tror vi båda bara har sett det som en kul grej. Det blir lite, alltså vi har ju aldrig konkurrerat
om samma roll så? Nej, men nästa år tar ju vi över landslagsrättigheterna från TV4 som har dem nu och kommer börja sända Nations League och kvalmatcherna och sådär. Och då kommer ju han vara på SVT och bevaka landslaget. Så då blir första gången vi faktiskt kanske är på samma presskonferens och ska försöka ställa smartast frågor och sådär. Det ser jag lite fram emot. Det ska faktiskt bli roligt. Ja. Men jag reagerar lite på när du sa så här att man får, alltså du vet, man ska armbåga sig fram och man ska vara ganska liksom så här, stå på sig. Mm. Har du känt det liksom genom din karriär att det är någonting som så här att alltså, man måste vara ganska självständig. Du är också kvinna. Tyvärr är det ju en mansdominerad värld, så jag kan tänka mig att du vässar armbågarna lite extra. Har du känt dig själv att, har du tänkt att gud vad stark jag är mentalt som liksom har tagit mig ända liksom till nästan, alltså man får ju ändå säga att du är på primens, alltså ja, via Plays hetaste stol liksom. Ja. Och sen det är liksom lätt att jag glömmer det, tror jag, just för att jag har varit på den arbetsplatsen så länge. Så för mig är det bara som att säga, men jag jobbar på samma plats med samma kollegor. Nu sitter jag framför kameran, men på ett sätt kunde jag känna att jag hade ju mer makt när jag var producent. Det fattar man kanske inte utifrån, men då var jag ju med och byggde programmen och styrde mycket och la schemat och bestämde vem som skulle vara reporter och åka och kommentera den matchen. Nu får ju jag nästan hitta min roll i att lära mig att backa från det och bara bli tillsagd vad jag ska göra mycket mer. Mm. Men nej, alltså så här, om jag skulle ge något tips till unga som tittar och som vill slå sig in i den här branschen, så jag vill inte bygga upp någon myt om att man så här måste ha vassa armbågar. Däremot så måste man, som jag väldigt mycket gjort, bara tacka ja när möjligheten uppstår och att försöka se när en möjlighet är på väg att uppstå. För ganska mycket av så här, att jag har lyckats jobba mig hit har haft med slumpen att göra. När jag fick intervjua Pogba till exempel, och det var min första sån Premier League-intervju, så var det för att det var i augusti 2016 och alla våra ordinarie reportrar var på OS, de var i Rio. Okay. Och det fanns ingen kvar på redaktionen, medan jag var hemma i Stockholm och jobbade med OS därifrån. Och var så här, antingen skiter vi och åker till Manchester just nu, för vi har ganska mycket att göra, och så släpper vi den intervjun. Eller så åker jag. Och då valde jag att göra det, fast jag hade svin mycket att göra och fast det inte var mitt jobb egentligen. Och att man kan känna att det är lite obehagligt, lite läskigt kanske. Det var lite läskigt, absolut. Och det var liksom, intervjun ska göras dagen efter och jag fick reda på det 5 på eftermiddagen. Okay. Och det är lite så i den här branschen att så här, uppstår ett sånt läge, säg ja. Mm. Och så fortsätter du säga ja varje gång. Nästa gång som de tyckte så här, men hon är en duktig reporter, var jag på ett handbollsmästerskap och jobbade som redaktör egentligen. Och sen blev vår reporter sjuk samma dag som det skulle bli match. Och de var så här, vi måste kasta in någon. Jennifer, kan du? Mm. Jag hade aldrig jobbat som live-reporter på ett handbollsmästerskap. Men jag sa ja. Och så, alltså, gör man det där tillräckligt många gånger, samtidigt som man också ska säga ja till skituppgifterna. Inte bara du får åka och intervjua Pogba, utan också så här, kan du hoppa in och vara ambitiös. Exakt. Och får man frågan, vill du bli programledare för Paris, så ska man också säga ja. Även hur självklart var det då? Nej, det var inte alls självklart. Det var nog första gången i livet som jag var så här, nej, det här är något jag inte är tillräckligt bra för. Eller liksom som jag inte har föreställt mig att jag ska göra. Och sen insåg jag så här, men säga nej nu, då kommer aldrig den här frågan komma igen. Alltså, det är inte så många gånger Premier League-studion kommer söka en programledare. Nej. Men jag tycker det var ett väldigt bra svar. Att man, alltså, man ska säga ja, men jag tror inte att det är så lätt att göra det. Men att du ändå liksom så här, till alla unga där ute, liksom, våga säga ja. Jag tror det är väldigt viktigt. För att även fast man vill någonting, så betyder det inte att man alltid vågar göra det. Nej, och det, på ett sätt kan jag tycka att det är synd att vi lever i ett samhälle där den som är liksom mest så här ska få chansen. Men samtidigt vet man att det är så. Och jag vet inte heller om jag alltid har varit mest den som räckte upp handen och sagt ja. Utan snarare jobbat i det tysta i ganska många år. Och jobbat varje helg och sen varit där när de har behövt det. Och sen som du sa innan, så här, jag tror att man också får tänka på att oftast handlar det bara om att så här, folk inte tänker tanken. Så då hjälper det att säga så här, men jag kan göra det här, det du sa om att så här, ja, men det kanske är svårare för en kvinna. Och det är väl för att folk har liksom lite förut
bestämda meningar om vad de tror att folk är bra på. Mm. Så om ingen säger det om en så får man typ säga det om sig själv. Mm. Och att det är skillnad på kanske att liksom tränga sig före och visa att här är jag, eller att få frågan och tacka ja. Vilket, ja, nej, jag har ju aldrig velat kicka bort någon annan för att få min plats. Och det var ju också väldigt viktigt när min bror jobbade hos oss, att just inte försöka ta några uppdrag på hans bekostnad, utan vänta in sin tid helt enkelt. För det är ju ändå logiskt att ställa frågan till dig eftersom du har jobbat med sändningarna så pass många år och kan Premier League och så pass insatt i sändningarna. Jag tror det i alla fall. Jag vill tro det. Och jag tror att det har blivit helt okej. Ja, det har verkligen blivit. Men vilka bollade du med innan du tackade av? Var det några särskilda människor som du vände dig till? Det var faktiskt familjen framförallt. Och sen fick jag tror att jag fick, inte frågan, men jag fick liksom idén planterad hos mig av mina chefer i slutet av maj, precis när säsongen var över. Och sen hade vi ett långt sommaruppehåll och så sa de så här, men kom tillbaka igen i början av augusti och säg. Så jag hade en hel ångestfylld sommar faktiskt. Ja, men lite. Och jag ville inte berätta det för många heller, för att det skulle vara lite hemligt liksom. Mm. Så jag bollade inte med supermånga människor. Men jag har lite så gamla chefer från gamla arbetsplatser som är helt frikopplade från sportvärlden, som det är ganska skönt att jag kan bolla mer så här karriärsmässiga frågor med och så. Men nu när du har ett mer liv i rampljuset då, hur känner du att det har förändrats? Det är inte så mycket än. Det är inte så att jag blir stoppad på gatan liksom varje dag, inte jätteofta faktiskt, utan men när det väl händer blir man bara ett förvirrad och förvånad, och sen blir man väldigt, väldigt glad. Folk är väldigt snälla. Det är väl kanske inget jag borde bli överraskad av. Men lite så att man tänker sig att någon ändå tar sig tiden när man står och ska välja mjölk på ICA att komma fram och bara säga så här, du, jag vill bara säga att du är väldigt duktig, och sen går. Alltså de stör en inte mer än så. Ibland hinner man knappt tacka. För man blir lite så här, vet du vem, typ. Fortfarande om någon knackar på mig i mataffären så tänker jag så här, de tror att jag jobbar här. Alltså där är jag i mitt huvud. Men ju mer sånt här man gör, ju mer man blir intervjuad i tidningar och sådär. Så bara, fan vad sjukt. Vad bisarrt det är att se sig själv på Aftonbladets hemsida. Samtidigt, det betyder ju också att du ändå har fötterna på jorden någonstans. Liksom att du är ändå programledare i Premier League och sådär. Och det är liksom, men du har ändå fötterna på jorden och du vet liksom att men jag har kämpat mig hit, jag förtjänar att vara här. Så det är klart att jag kan ändå förstå att det känns lite konstigt när folk knackar en på ryggen och bara, kan jag få ta en bild? Och du bara, men fan, jag är Jennifer från Hallunda. Ja, men lite. Och det är så här, jag åker ju och intervjuar eller människor som har gjort något på riktigt, brukar jag ibland tänka. Och så här, vad gör jag? Jag sitter och pratar fotboll i tv, och jag förstår att det är viktigt för många människor. Och inget gör mig gladare än just när liksom tjejer, kvinnor kommer fram till mig och berömmer, eller när de skriver till en på sociala medier. För då känner jag att men det här gör faktiskt skillnad för folk, precis som det gjorde skillnad för mig när jag satt hemma och tittade. Men sen jag försöker verkligen att komma ihåg att så här, det är bara fotboll. Det är bara, alltså så här, är det något jag har lärt mig det senaste året, är att jag kan tycka att folk har lite för de känner lite för starkt och har lite för starka åsikter kring vem det är som sitter och pratar om fotboll i tv. Ja, precis. Men det är också därför som man också förtjänar credden, för att det är ju en väldigt en plats där som många granskar och många har åsikter och tycker och tänker. Man vet själv när man sitter och man har sina favoritankare och man gillar vissa kommentatorer mer eller mindre och så här. Så att det är också en utsatt position. Det är det verkligen. Det ska jag inte sticka under stol med. Och det är inte synd om mig på något sätt. Man vet vad man ger sig in på. Det var väl framförallt det som fick mig att tveka. Det var inte, är jag tillräckligt duktig eller kan jag tillräckligt mycket om Premier League? Det kände jag mig helt säker på. Utan det var mer så här, orkar jag med att alla ska ha en åsikt? Inte bara om det jag säger, utan om min frisyr, om vad jag har på mig. Ja, ni fattar grejen. Men kände du, när du tog det här beslutet, kände du också att, vet du, jag gör det inte kanske bara för mig själv. Jag kanske gör det för, alltså, så att andra kvinnor eller unga kvinnor skulle våga. För det är ju liksom, för det tycker jag ändå att du, jag tror att du har inspirerat väldigt många i det. Ja, det tror jag också. Det hoppas jag. Och sen är jag så här,
på ett sätt känns det märkligt att, så här, att vi fortfarande sitter och pratar om det här. Det finns så många som har gjort det här före mig. Inte exakt den här positionen, men som liksom har suttit och varit programledare och liksom jätteduktiga kvinnliga sportjournalister i så många år. Men uppenbarligen så är det fortfarande så att folk tycker att man sticker ut. Och det är jätteviktigt då att faktiskt, för jag har ju varit en av dem som har varit jättehögljudd kring att det är ett problem att det ändå har varit så oviktat. Och att då sen få frågan och säga nej. Mm. Då har man ju kastat bort en chans att vara med och påverka. Och liksom, ska vi ha ett ärligt samtal om det här, så kan man säga att jag tänkte samma sak kring att komma hit idag. Då var jag så lite såhär, jag vet inte. Orkar jag liksom? Och sen så bara, jag var ganska kritisk mot att de faktiskt inte har supermånga kvinnliga gäster. Så då är det liksom viktigt att man faktiskt säger ja när man får chansen. Mm. Innan vi rundar av så vill jag fråga, vad gör du när du inte jobbar? Och när du inte tittar på fotboll eller jobbar med fotboll eller har med sport att göra? Det blir inte så mycket tid kvar, brukar jag säga. Just nu är jag inne i en sån där ganska ocharmigt egentligen. Bara så, det är så mycket jobb, bortrest ena dagen och sitter i studion andra. Men det har varit lite en sån höst. Sen har jag turen att ha långa somrar när vi faktiskt inte har några fotbollsrättigheter att visa. Så då kan man vara ledig typ 2 månader i rad. Mm. Men när jag är ledig så, förutom att titta på mycket fotboll ändå, så läser jag väldigt mycket, går på väldigt mycket bio och spelar faktiskt tv-spel också. Så det är nog de. Vad spelar du för något? Jag spelar Nintendo, alltså så här, inget avancerat. Jag har en Nintendo som jag älskar. Just nu spelar jag väldigt mycket Mario Kart, Zelda innan dess. Lite classics. Ja. Så nästa gång Jennifer kommer, då vet du, då är det en match. Då kör vi Mario Kart alla tre. FIFA är inte så där jätte... Nej, men Mario Kart är jag riktigt, riktigt bra på. Jag har liksom... Det finns lite hybris i den här gruppen. Ja, nej men absolut. när det gäller Mario Kart kan jag få ha lite hybris. Nej men precis, alltså försöker egentligen ändå så här supa in massa kultur, för att jag tycker också att det låter som att jag är jättetråkig och bara tänker på så här, hur ska jag bli en bättre journalist och programledare, men man växer av det, och att just ta in intryck från annat än fotbollen som kan inspirera en, alltså att se en film kan ge en idé till hur man vill klippa sitt nästa reportage till exempel. Och sen umgås jag mycket med familjen. Vad gör man? Man är så tråkig. Som vuxen människa att få den frågan är ju typ det värsta som finns. Ja. Men jag har ju lyxen att vara ledig ganska mycket. Alltså om jag har jobbat en helg lördag söndag så har jag ju min helg i måndag tisdag. Mm. Och då har man typ stan för sig själv. Alltså man kan gå runt. Du går på ensam bio? Jag gillar att gå på ensam bio mitt på dagen. Och det är alltid jag och så är det så här... pensionärer. 10 pensionärer utspridda på matinén. Det är supermysigt. Men som sagt, vi ska börja runda av. Men innan vi gör det så vill jag bara fråga. Det är ju många av våra tittare som spelar Fantasy Premier League. Ja. Vi har ju ett Fantasy Premier League-program här på Dobb. Snackas det mycket FPL på Nent? Jag tänker, ni har ju också rättigheterna. Gynnas man av det? Får ni några startelvor i förväg? Nej, inte så långt i förväg. Tyvärr. Där är de faktiskt benhårda. Vi får dem... exakt en timme innan avspark, precis som alla andra. Men det snackas absolut mycket fantasy. Inte så mycket, våra experter är inte så inne i det. De är liksom en generation över oss. De lärde sig aldrig riktigt det där. Men bland oss på redaktionen, vi har ju en gamla kollega Björn, ska vi också säga, som nu är en del av vår redaktion. Och han är väldigt insatt i det där. Så det var det sista jag hörde honom göra innan jag kom hit idag. Att han bara, vem... Kan jag byta ut Alonso och ta in Chilwell? Man vet ju aldrig vem av de två som startar längre. Mycket sånt. Jag älskar att spela fantasy, men jag hatar att prata om det. För att jag är så här, folk sitter och liksom kastar ut sig sina tankar och tips hur som helst. Jag är så pass tävlingsinriktad att jag inte vill säga ett ord om det egentligen. Det som Björn sa, det summerar ungefär 95% av konversationerna på Dobbs redaktion. Det är ungefär så det ser ut. Det har han fått med sig från Dobb, tror jag. Ja, men det är väldigt kul. Och det gör, på ett sätt gör det ju tittandet roligare. Jag vet att vissa är så här, nej men ni är så dumma för då sitter ni och hoppas. Nu hoppas du att Chilwell ska göra mål. Fast
fast du kanske egentligen hejar på ett annat lag. Förstår Niva och Bojan och de här alla i studion där, när Jennifer bara, ja, Norwich gjorde mål. De bara, varför blev du? Ja, jag är Chelsea-backen. De har börjat lära sig att det är det som ligger bakom verkligen. Det är som kidsen gillar. Ja, vad roligt. Nu ska vi köra några korta, snabba frågor med rappa svar, tänker jag. Gör en riktigt lyckad sändning eller läs en otroligt bra bok? Oh, fan. Jag måste ändå säga att göra en riktigt lyckad sändning. Mm. Mm, men en bra bok kan vara. Men en bra bok. Få saker är bättre än en bra bok. Det här, vissa frågor har Sabri varit skeptisk till. För han säger, ah, men det är inte kul eller det är inte intressant. Men jag fortsätter här. Mm. Friends eller Seinfeld? Jag måste tyvärr svara Friends, men det är för att jag har aldrig kollat Seinfeld. Och tack det så får mycket. Det får jag mycket skit för. Jag bara, hon har säkert inte sett det. Nej, alltså så här, jag har försökt, men det var före min tid. Och jag har fått skit av det från äldre kollegor som är stenhårda Seinfeld-fan. Jag förstår logiskt att så här, du skulle nog tycka att det här var jättekul. Det är för många säsonger, jag orkar inte. Det snackar så mycket om Liverpool-sekten där ute, men Seinfeld-sekten är också ganska hård. Den är tuffa. Jag har precis dock börjat titta på alltså Larry Davids serie. Curb Your Enthusiasm. Ja, också väldigt sent på det, men den ska vara väldigt kul. Den är väldigt kul än så länge. La Liga eller Serie A? La Liga. La Liga, fint svar. Norge eller Danmark? Danmark. Inte människorna. Norska människor. Ja. Danska, Danmark som land. Danska kulturen, exakt. Mm. Man vill ha blandningen där. Ja. Squid Game eller Agenda? Agenda. Jag har inte sett Squid Game. Du har inte gjort det? Alltså medvetet. Jag har ju inte missat hypen. Nej. Men jag bara vet att så här, det är inte för dig. Bara för att alla andra pratar om det behöver du inte titta på det. Så då går man emot det lite. Och sen tycker jag Agenda är ett helt bra program. Och de har väldigt bra programledare som man faktiskt lär sig mycket, mycket av att ställa tuffa frågor. Ja, det är faktiskt väldigt sant. Det blir lite spännande då. Liverpool eller Manchester United? Det kan jag faktiskt inte svara på. Det kan jag inte svara på. Om du inte hade det så tänkte jag fråga det. Det man kan säga just nu är väl att Liverpool på alla punkter liksom sett ur ett fotbollsmässigt perspektiv. Men ur ett supporterperspektiv. Kan vara något annat. Sabri eller Svanen? Vad är frågan här? Det är bara Sabri eller Svanen. Som det är bara människor eller som person. Det är första gången jag träffar dig. Jättetrevligt hittills. Svanen jobbade ett tag på Nent också. Så det är liksom frågan om jag ska gå på liksom gammal historia. Men jag väljer den enkla vägen. Den som sitter i rummet. Den som faktiskt valde att närvara när jag var här idag. Den väljer jag. Mm. Ja. Är det andra gången du? Nej, Olof tror jag inte hade något svar. Han hade inget svar. Han sa att det var som att välja mellan Norge och Danmark. Diplomatiskt. Lite mer diplomatisk än jag. Åslund eller Bojan? Alltså Bojan och jag går ändå way back. Han var en av de första människorna jag intervjuade när jag började på Sveriges Radio. Så bara baserat på liksom ren historia så måste jag ändå säga Bojan. Kan köpa det. Och för alla fantasy-tittare då. Vem gör flest poäng i helgen? Ivan Toney mot Burnley eller Jamie Vardy mot Arsenal? Ja, alltså Vardy var väl lite halvskadad senast, blev utbytt i paus vet jag. Så det beror lite på om han spelar så säger jag 100% Vardy mot Arsenal. Han har väl ett superfacit mot just dem också. Ja, jag tror... Och Toney har varit en besvikelse, det går inte att, säga något annat. Nej, så är det. Sista frågan då, vilka vinner Premier League i år? Otroligt svår fråga. Jag kommer ställa samma fråga till våra experter i okay. sändningen. Eftersom att både Chelsea, City och Liverpool spelar samtidigt vid 16. Mm. Ni märker att jag försöker prata runt. Nu gör jag den här grejen, jag drar ut på orden. För men här jag finns ingen reklam som kommer att avbryta dig. Alla tre spelar vid 16. Inför säsongen sa jag Chelsea. Då tippade jag Chelsea som mästare. Och egentligen finns det ju ingen anledning att ändra sig. Men... baserat på det jag har sett hittills så kanske jag ändå ändrar mig till Liverpool. Han håller ju på Liverpool, du kanske förstod. Ja, men det var det. Ja, fick jag godkänt. Du fick mycket väl godkänt, ska jag säga. MVG, det var det betyget. Fick vi godkänt? Ja, men snabbfrågan här då. Olof Lund eller jag? Det blir ju jävligt skönt. Men du tvekade ändå en sekund.
Va? Jag var snabb. Du sitter och tvekar. Nej, men jag tar ju den som är i rummet. Ja, exakt. Jag svarar som jag är. Nej, men det ska sägas. Olof var ju här betydligt kortare. Det känns som att vi har fått mer samtal. Där var det lite mer rapp på. Så, här. Så att, nej, jag tycker det här samtalet var väldigt trevligt. Härligt. Kul att jag fick komma. Ja, underbart. Och så ses vi i rutan. Det gör vi verkligen. Stort tack för att du kom hit. Eurotalk Weekend presenteras i samarbete med Betsson, officiell spelpartner till Eurotalk Weekend